Emma Rudberg är på plats idag. Det är vi väldigt glada för. Hur är läget? Det är jättebra. Kul att vara tillbaka. Ja, kul att ha dig tillbaka. Ja. Dubbelt aktuell är det. Det är ju en ny säsong av Young Royals här. Och sen så släpper du även färsk musik. Den släpps imorgon. Ja, i natt. I natt. Men vi ska faktiskt få tjuvlyssna redan nu. Ja, så låt oss göra det. Där fick vi oss ett litet smakprov ifrån det nya albumet med Omar Rudberg som ju var en av medlemmarna i det här klassiska pojkbandet, Skandinaviens kanske allra största pojkband, FONO och tidigare The Foe. Tillsammans så hann de ju göra otaliga spelningar världen över och de satte tusentals hjärtan i brand. Men efter 4 år i pojkbandsvängen så bestämde sig Omar för att satsa på en alldeles egen solokarriär. Och det gick ju alldeles utmärkt. Vi noterar 55 miljoner strömningar på Spotify. Han har sålt 2 guld, 4 platina och dessutom så har han 1,6 miljoner följare på Instagram. Helt klart så är vår 23-årige gäst numera ett välkänt ansikte över stora delar av världen. Och här hemma, då kunde vi ha sett honom tidigare i våras då han deltog i Melodifestivalen. Men det är ju inte bara på scenen som vi kunnat se Omar, utan även i rollen som Simon i Young Royals som alltså blir förälskad i en prins. Det här är en internationell Netflix-succé och nu väntar ju fansen spänt på säsong nummer 2. Anna. Ja, men så är det ju verkligen. Hur är det att nu fansen ska få ta del av en säsong nummer 2? Vi alla är verkligen extremt taggade på att visa det här. Det känns som att folk verkligen kommer gilla det. Det känns väldigt... väldigt bra, storyn är grym och det kommer bara hända ännu mer grejer. Mycket mer drama. Vad spännande. Men du, kan du förstå varför det här har blivit en så pass stor internationell succé? För det har ju verkligen gått hem i ganska många länder. Ja, alltså jag tror att för det första så tror jag att skandinaviska filmer och serier och sådär, särskilt bland ungdomar, blir mycket mer exotiskt i länder som i Latinamerika till exempel, eller helt andra liksom världsdelar. Det blir så exotiskt för dem på något sätt för att det är så långt bort. Men sen också alltså själva handlingen. Vi lyfter ju HBTQ, vi lyfter ju liksom psykisk ohälsa och vi liksom lyfter massa liksom ämnen som ungdomar verkligen kan relatera till. Liksom. Och hur känns det för dig att vara med i ett sånt projekt där man vågar ta i de där lite jobbigare ämnen? Alltså jag tycker det känns helt fantastiskt. Jag är jättestolt över det vi har skapat alla tillsammans. Och, ja. Har det varit roligt då att göra en säsong 2? Jättekul. Det har varit väldigt ansträngande måste jag säga. Mm-hmm. Väldigt många inspelningsdagar, väldigt tuffa inspelningsdagar, långa dagar och nätter. Men det kommer bli så bra. Vi är så taggade. Det ska bli skitkul att få liksom dela med oss av allting. Och också få se det själva, för den delen. Ja, har du sett någonting? Lite grann. Ja. Känner du dig nöjd om det du ser då? Det ser jättefint ut. Ja. Och samtidigt så har du ju hunnit ändå, då, trots att det har varit utmattande att göra detta, så har du ju också släppt ny musik. Och vi fick ju lyssna på lite grann där. Jag tänkte vi ska få lyssna på en låt till, som jag vet du har tillägnat din mamma. Ja, exakt. Mamma, I should tell you. Things a little more. Mama, I should tell you. Even though I'm pretty sure you know. Och vad handlar då denna låten om? Den handlar om en mamma som man älskar väldigt mycket. Och speciellt singelmammor som liksom kämpar för sina barn och liksom är liksom helt själva och jobbar samtidigt och ska ha sitt egna liv också. Och liksom, ja, jag skrev den här till min mamma liksom, för jag älskar henne över hela mitt hjärta. Och jag tror att det är någonting som alla mammor kan ta till sig. Har hon fått höra det? Ja, hon fick höra den för ett par år sedan faktiskt. Jag skrev den för ett par år sedan.
Och det är så bra timing nu för att det är ju mors dag på söndag. Exakt. Så, det har du koll på, det är bra. Ja, det har jag väldigt mycket koll på. Så att jag hoppas verkligen att alla spelare får sin mamma på söndag. Mm. Ja, väldigt fin låt. Om du får chansen nu att säga några fler fina ord till din mamma nu inför mors dag då. Vad vill du säga då? Te amo tanto, mamma. På spanska, ja, såklart. Ja, jag älskar såklart. Dig så mycket. Ja. Ja. Du kan lite spanska. Ja, ja, sí, sí, claro. Puede preguntarme cualquier cosa. Men du, det här albumet, det släpps ju också lite på spanska, eller hur? Ja, det är latin och det är pop och det är engelska och spanska och det är ballader och det är upptempo. Det känns som att det finns någonting för alla. Det låter verkligen så. Ja. Men hur mycket latinamerikanska fans har du då? Jag tror det är en del alltså. Och det är väldigt mycket tack vare Young Royals faktiskt. Mycket från Mexiko och liksom Brasilien och Chile och Venezuela. Och nu ska jag kommer inte nämna alla nu, men jättemånga därifrån. Mm. Så det är därför det är väldigt viktigt för mig att släppa liksom latinamerikansk musik och sound och på spanska så att de också liksom kan känna det liksom, på ett annat sätt. Multitalang. Jag tror att din mamma är stolt över dig också. Ja, men jag har den känslan. Ha en fin morsdag tillsammans ja. Med mamma. Ja, men detsamma. Och tack för att du gästade oss. Tack så mycket. Nu ska vi flyttfylligt och slå lite latinamerikanska toner till ett Sverigesvep. Mm, det blir inte så mycket ton.